Yes, då ska jag prata anställningsformer. För den där anställningen vi får, den kan vara av lite olika karaktär. Och det är viktigt för dig som arbetstagare att veta vad du har för anställningsform. Det gör att om du har den ena eller den andra så har du lite olika rättigheter i relation till andra saker som vi pratar om i den här lektionsserien. Vi ska prata om så kallade tillsvidareanställningar en hel del. Och en tillsvidareanställning är det som man kanske ibland i folkmun lite slarvigt kallar för en fast anställning. Men det man då menar det är en tillsvidareanställning. Grejen med en tillsvidareanställning är att den saknar en bortre tidsgräns. Det vill säga att den börjar vid ett visst datum, men den tar inte automatiskt slut någon gång. Den är liksom tills vidare. Och det här är begrepp som vi använder på andra sammanhang i juridiken också. I hyresrätten till exempel så pratar man om tills vidare kontrakt. Man hyresrätt på obestämd tid heter det. Förlåt, nu rör jag ihop begreppen här lite grann. Men det är samma sak. Obestämd tid, det finns ingen bortre tidsgräns. Här kallas det alltså tills vidare anställning. Längre fram i den här lektionsserien så kommer vi prata om uppsägningar och då kommer vi lära oss att en tillsvidareanställning den måste sägas upp enligt vissa då formkrav och vissa kriterier som ja, det krävs vissa olika saker för att man ska kunna säga upp en tillsvidareanställning. Det där kommer lite längre fram sen när vi pratar om uppsägning och avsked. Men eftersom den saknar bortre tidsgräns så är det ju naturligt att tänka att den måste avslutas aktivt av endera parterna, antingen arbetstagaren eller arbetsgivaren. Huvudregel är detta, det vill säga att enligt 4 § i lag om anställningsskydd så regleras då att om man inte har avtalat specifikt om någon annan anställningsform, då gäller tillsvidareanställning. Så om du går på en anställningsintervju och sen så blir du erbjuden jobbet och du tackar ja och ni har inte diskuterat överhuvudtaget vilken anställningsform du får, ja då har du ingått ett anställningsavtal som gäller tills vidare, det vill säga utan bortre tidsgräns. Om endera parten, antingen du eller arbetsgivaren, vill att det här ska vara någon annan anställningsform, då måste man uttryckligen avtala om det. Annars är det alltså huvudregeln. Det är en presumtion om tillsvidareanställning. Det förutsätts att det är en tillsvidareanställning under förutsättning att man inte specifikt avtalar något annat. En så kallad presumtionsregel. Tidsbegränsade anställningar har vi också ett antal och det är egentligen kanske inga nyheter för er som tittar på det här att det finns andra anställningsformer än tillsvidareanställningen. Vi har någonting som heter allmän visstidsanställning som är en tidsbegränsad anställning som det saknas egentligen grund för varför den är tidsbegränsad. Det bara är en tidsbegränsad anställning. Och då kallas det för en allmän visstidsanställning och den här finns i 5 § första punkt. Om man är uppmärksamma så ser man att det inte står någon styckeindelning och 5 § består faktiskt bara av ett stycke men olika punkter. Vi kan återkomma, vi kan titta lite grann på lagen snart. Ett vikariat känner ni säkert till också och det är ju ett vardagsord också, att man vikarierar för någon, det känner vi liksom till vad det innebär. Och grejen med ett vikariat är att det är en tidsbegränsad anställning, det vill säga det finns en början och ett slut. Och den förutsätter att man faktiskt vikarierar för någon annan. Så här har vi en stor skillnad då mot den allmänna visstidsanställningen. Den allmänna visstidsanställningen, där saknas det egentligen anledning till varför det finns en tidsbegränsad anställning. Ett vikariat, ja då går man in och gör det som någon annan skulle ha gjort under en begränsad tid. Kanske för att den personen är sjukskriven eller föräldraledig eller vad det kan vara. Och det där kan inte arbetsgivaren hitta på hur som helst. Utan det går ju liksom att pröva då huruvida man faktiskt har gått in och gjort någonting som någon annan hade som sin tjänst. Och först då går det liksom att konstatera att det är ett vikariat.
Och det här är någonting som man då ska avtala om. Båda de här sakerna ska man ju då avtala specifikt om. Om man inte gör det, ja då blir det en tillsvidareanställning. Och sen har vi det som heter säsongsarbete enligt 5 § 3 punkt. Och det är vissa branscher är väldigt tydligt säsongsbetonade. Till exempel driva en glasskiosk på en badstrand i Sverige vintertid. Inte jättebra business. Så den som driver den kiosken kommer vilja ha det här som en säsongsanställning. Att du är anställd på sommaren under de här månaderna och sen på vintern får du göra något annat. Och då är det också väldigt viktigt att tänka på här att det ska vara just branscher som är säsongsberoende, eller det ska vara den typen av arbete som är säsongsberoende som ska räknas som den här typen av anställningsform. Liftvakt i fjällen är en annan sån här sak som många tycker är spännande och kul att åka och göra någon gång i livet. Att jobba som säsongare då i fjällen. Sen har vi den sista varianten av en anställningsform som kallas för provanställning. Och det är under de första 6 månaderna, högst 6 månader. Här är det beroende på vad man har avtalat. Om man har avtalat om 3 månader så gäller 3 månader. Då kan inte arbetsgivaren eller arbetstagaren i efterhand komma och säga liksom att nej, men det står ju i lagen 6 månader. Utan det är, här kan man avtala om olika saker. Men högst 6 månader kan arbetsgivare och arbetstagare komma överens om att du ska testa på arbetet, och under den här 6 månadersperioden så har arbetsgivaren och arbetstagaren då möjlighet att utvärdera huruvida det här är ett anställningsavtal som man vill fortsätta med. Och då är det så här att om man inte vill fortsätta med det här så måste man meddela motparten detta senast vid provanställningens slut. Annars så övergår det till det som då är presumtionsregeln, alltså det som man har om man inte har avtalat något annat än tillsvidareanställning efter de här högst 6 månaderna. Och där har vi i 6 §. Nu kanske det är läge att vi faktiskt plockar in lagen lite grann och tittar på de här. Vi hade 4 §, tror jag att vi hade uppe, va? Anställningsavtal gäller tillsvidare. Där har vi den här presumtionsregeln. Det är där det står att man förutsätter att ett anställningsavtal är tillsvidareanställning om man inte träffa specifikt avtal om något annat. Avtal om tidsbegränsade anställningar får dock träffas i de fall som anges i 5 och 6 §. Det vill säga 5 det vi har pratat om gällande då allmän visstidsanställning, 1 punkten här, vikariat, 2 punkten och säsongsarbete, 3 punkten. Och sen hade vi 6 §. Avtal får även träffas om tidsbegränsad provanställning om prövotiden är högst 6 månader. Och sen hade vi det här andra vi pratade om, att man ska meddela motparten huruvida man, om man inte avser förlänga det här till en tillsvidare anställning. Så var det med det. Vi går vidare. Jag måste bara tänka här, omgruppera i huvudet här lite igen. Jo, då är det så här att vi arbetstagare, vi måste skyddas, tycker lagstiftaren. Det är det som gör att det här är en lag som till stora delar är till arbetstagarens fördel. Och man inte alltid kan avtala till arbetstagarens nackdel utan att göra det på vissa specifika sätt. En semidispositiv lag, där den är inte fullt ut dispositiv. Så att, ja, man kan helt enkelt inte avtala hur som helst. Och en sån skyddsregel för oss som arbetstagare, för att vi kommer lära oss att för oss är det väldigt tryggt med en tillsvidareanställning. Det skyddar oss mot osakliga uppsägningar och så vidare, som vi kommer till senare i den här lektionsserien. Så vi vill gärna ha en tillsvidareanställning. Det är förhållandevis lätt för oss att säga upp den, men det är väldigt svårt för arbetsgivaren att säga upp den. Och då har man från lagstiftarens håll här tänkt att man ska inte kunna som arbetsgivare bara hålla på med massa tidsbegränsade anställningar i all oändlighet. Utan huvudregeln, presumtionsregeln enligt 4 § är ju att avtal ska vara tills vidare, alltså utan bortre tidsgräns. Det ska vara tills vidare anställningar som är huvudregeln. Och då vill man också skydda då från missbruk av de här tidsbegränsade anställningarna på så sätt att man har sagt att under vissa kriterier
så övergår en tidsbegränsad anställning till en tillsvidareanställning. Och det är de här kriterierna, de här villkoren som vi ska prata om nu. Om vi börjar med allmän visstidsanställning och vikariat så är det så här att efter 2 års sammanlagd anställning under en 5-årsperiod, då övergår visstidsanställningen respektive vikariatet till en tillsvidareanställning. Och det här framgår 5a, första stycket, första punkten, vad gäller allmän visstidsanställning. Och 5a, tredje stycket, vad gäller vikariat. 5a, här. En allmän visstidsanställning övergår till en tillsvidareanställning när en arbetstagare har varit anställd hos en arbetsgivare i allmän visstidsanställning i sammanlagt mer än 2 år under en 5-årsperiod. Där hade vi den allmänna visstidsanställningen. Första styckets och första punkt här också. Och sen hade vi ett vikariat övergår till en tillsvidareanställning när en arbetstagare har varit anställd hos arbetsgivaren i vikariat i sammanlagt mer än 2 år under en 5-årsperiod. Så om vi då går, nej förlåt, vi ska tillbaks hit. Vi tar ett exempel. Och nu kanske det blev lite smått här. Men i alla fall, vi har någon form av tratt här. Och i den tratten så pluttar vi ner lite olika anställningsavtal. Vi har till exempel ett avtal som sträcker sig på, som är allmän visstidsanställning på 1 år. Och någon annan gång under den här 5-årsperioden, från första starten, liksom, när vi säger till exempel att den här allmänna visstidsanställningen här, den får sin start, ett visst datum. Och så gäller den 1 år. Från när den startade så börjar den här 5-årsperioden räknas. Under samma 5-årsperiod så pluttar man sedan i en allmän visstidsanställningen som är 2 månader lång. Och sen avslutar vi det med en visstidare som är 10 månader. Och om alla de här är under en 5-årsperiod, då kommer det ut en tillsvidareanställning i andra änden av den här tratten här nere. Så det här är ett sätt för då att skydda mot att arbetsgivare bara liksom håller på att stapla sådana här visstidsanställningar eller vikariat på varandra. Det här skulle vi kunna byta till vikariat också. Vikariat 1 år, vikariat 2 månader, vikariat 10 månader. Skydd helt enkelt så att vi någon gång ska bli det som kallas inlasade. Det brukar man säga i folkmun i alla fall. Det är nog ingen strikt juridisk terminologi det där. Utan man blir inlasad när det har under en 5-årsperiod blivit så att när man räknar antalet dagar som man har varit anställd där, då har det uppgått till 2 år. En annan sån här skyddsregel då, för att man inte ska kunna säga till exempel då, ja men då har vi 2 års, eller nästan 2 års allmän visstidsanställning och nästan 2 års vikariat. Eller vi har nästan 2 års allmän visstidsanställning och sen så har vi lite säsongsanställningar och sådär. Och så håller liksom en kreativ arbetsgivare på att hålla på och stapla sådana där på varandra och trixa och kruxa så att man kommer undan den här 2-årsperioden enligt de här bestämmelserna. 5a första stycket, första punkten och 5a tredje stycket. Så att man aldrig kommer upp i de här 2 åren sammantaget av något av de här. Och då har man infört en bestämmelse som säger att man ska inte heller kunna använda flera olika sådana här tidsbegränsade anställningsformer och stapla dem på varandra hur som helst. Utan då är det så här att när den sammanlagda anställningstiden uppgår till 2 år under en 5-årsperiod, oavsett vilka de här anställningsformerna är, då kan det vara både några visstidare, några vikariat och några säsongsanställningar till exempel. Under en 5-årsperiod så ska den sammanlagda arbetstiden, antalet dagar, uppgå till 2 år. Då blir man också inlasad. Här finns det dock en skillnad som inte gäller för den här
första delen som vi pratar om när det gäller antingen då visstidsanställningar eller vikariat. Och det är att anställningarna måste anses följa på varandra, står det i lagen. Och det betyder att det inte har gått mer än 6 månader mellan att man avslutar en anställning till dess att man börjar nästa. Så man kan inte ha ett års säsongsarbete. Det var konstigt. Men ett halvår och sen ett annat halvår. Och sen så liksom går det 2 år så att man inte gör någonting. Och sen får man en ny, ett vikariat på 1 år till exempel. Då har man inte kommit upp i den här 5-årsperioden med 2 års anställningstid. För att det har gått för lång tid mellan de här anställningsformerna, anställningsperioderna. 6 månader är då den längsta från att den ena avslutas till att nästa måste börja. Den här regeln gäller då inte när det gäller allmän visstidsanställning och vikariat. Så att man, vad gäller vikariat så kan man, om man har 2 längre vikariat under en 5-årsperiod och det råkar gå liksom 10 månader mellan de vikariaten, så gör det ingenting. Utan det kommer fortfarande, om du fortfarande kommer upp i de här 2 åren under 5-årsperioden, så kommer du bli inlasad. Här hade vi då ett exempel, en 5-årsperiod där vi pluttar in en visstidare på 1 år, ett vikariat på 10 månader och ytterligare ett vikariat på 2 månader. Där får vi då en tillsvidareanställning som kommer ut ur systemet. Bra, då har vi pratat om olika anställningsformer och konstaterat att det är tillsvidareanställning som är huvudregeln. Det är en så kallad presumtionsregel där i 4 paragrafens första stycke. Och sen har vi sagt att det går att avtala om andra anställningsformer enligt då 5 paragrafen, men man kan inte som arbetsgivare hur som helst stapla de här på varandra och tänka att då blir arbetstagaren aldrig tillsvidareanställd, utan vi har den här bestämmelsen i 5a med begränsningar för arbetsgivarens möjlighet att trixa liksom med systemet och komma runt att det faktiskt är så att det ska vara huvudregeln, att det är tillsvidareanställningar som är det ska vara normen med tillsvidareanställningar helt enkelt. Bra, tack för mig.